bara att det blir lite trassligt med kopplarna nu då. Vi brukar inte låta honom hälsa så mycket när han är kopplad efteråt. Det goda sakens skull. Jag kommer med ett tips. Om du lägger ner och har din koppel nere på marken så trasslar han inte in sig. Du håller upp kopplarna och du lägger, har dem nere.